igår. Du är Olas kompis, va? Joel. Hej. Hej. Vad gör du här? Jag hade bara vägarna förbi. Nej, jag ändå var i närheten så tänkte jag att jag alltid kunde... Shit, förlåt, ursäkta. Jag ska gå nu. Nej, men kom in. Det var kul igår. Eller vad tycker du? Mm. Verkar som Ola stannade längst av alla. Jag fick ett mess mitt i natten att han hade hittat en karaoke-maskin. Det hade jag velat se. Fast jag hade nog inte velat höra det. Hur länge var du kvar? Vad var det? Det var... Tack. Kaffe? Joel, hur är det egentligen? Bra, jag är bra, jättebra, eller? Eller vadå? Nej, du är lite tyst bara. Eller, tystare menar jag. Det är lite trött bara. Det blev lite sent igår. Hanna, jag... Det är så att jag... Jag har... Har kommit hit idag. För att jag... Alltså... Det är lugnt, Joel. Du känner inte mig så bra. Vi har ju bara sett några gånger när du varit med på kontoret och så. Och igår. Men jag hoppas ändå att du förstår att... Att du... Så här. Om du behöver någon att prata med så är jag en jättebra lyssnare. Okej?
Börjar inte du snart? Shit! Jag är ledsen, men jag måste typ springa nu så... Det är inget problem. Det är lugnt. Kan du låna toaletten? Nu? Joel? Tömmer du badkaret? Ja. Varför? Tänkte när jag ändå var här och det är onödigt om det är så fullt nu när du ska gå. Okej, förlåt men jag måste verkligen sticka nu. Kolla här, dra igen dörren sen. Hej! Ola Bengtsson. Hallå? Ola, du måste hjälpa mig! Alltså, nu passar det att snacka! Vad är det här för nummer? Varför svarar du inte på mobilen? Jag hinner inte dra den långa versionen. Har Hanna kommit ännu? Snygg Hanna, menar du? Nej, inte än. Hur så? Det här är jätteviktigt, Ola. Hon kommer ha ett brev med sig idag, ett rött kuvert. Hon får inte läsa brevet, okej? Ett rött kuvert? Vänta lite här nu. Hur kan du veta att hon har... Nej, säg inte att du har... Inte nu, Ola. Fan, Joel, du! Du slösar då inte tid på choklad och blommor, du. Fan, satt du och skrev direkt när du kom hem i natt, eller? Ja, det kanske jag gjorde, men skitsamma. Låt henne inte läsa brevet bara, okej? Nej, det är nog säkrast med tanke på ditt ölsinne. Det är inte det som står i brevet som är problemet. Jag... Ta det lugnt, Joel. Jag kommer inte låta henne läsa något brev. Inte innan jag har läst det i alla fall. Ola! Oroa dig inte, Casanova. Har jag någonsin svikit dig? Har du bytt min ringsignal? Shit, nu kom hon du. Thank you.
Jonna inte här? Jag undrar varför. De gick in i sovrummet och de var där inne jättelänge. Sovrummet? De var jättelänge. De var typ en timme där inne. Vad? Ja, vad kan de ha gjort? Eller, vad tror du? Fast det kan de ju inte ha gjort. Jo, varför inte? Man träffade inte honom där snubben. Då är jag lite matten. Ja. Mm. Men jag vet inte vad som hände med det. Det är liksom... Med karaoke. Och samma klätt, va? Alla mina röda byxorna känner man ju en... Mitt. Ja. Ja, men det är ju det är från... Vad är det? 1700-talet? Nej, men du vet, gamla som gigantiska. Och så tjocka. Liksom... Så här, han höll ju på... Han höll inte på att hitta ut ur garderoben. Och när han kommer ut ur garderoben... Så ska han gå in. För fan, Joel, jag vet ju att du är blyg och så, men... Vad håller du på med? Helt oskyldigt, Romeo. Två kollegor som tar en fika bara, inget annat. Det var inte så jag menade. Varför har du inte tagit brevet? För att inte du bad mig att ta brevet. Jag skulle inte låta henne läsa brevet. Det finns en skillnad där, vet du. Men jag menade ju att... Det menade du säkert. Vilken tid det tog förresten. Passade du på att rengöra badkaret medan du ändå var i farten, eller? Va? Eller vänta. Var det bara för att du skulle få lägenheten för dig själv? Tog du några souvenirer? Hur vet du att... Nej! Sorry! Jag ska prova att ta brevet nästa gång. Det var som fan. Kolla! Hon gillar brevet, Joel. Vad är problemet? Tror du att du hade skrivit det bättre om du var nykter? Nej. Ritade du för få hjärtan? För många? Stavade du fel till snygg, Hanna? Nej, det gjorde jag inte. Men vad är problemet då? Jag glömde skriva mitt namn. Tid att hon bad om ditt nummer innan då. Detta brev låter dig slik.
långa version med kontosa. Joel, nej! Ola, jag ser inte texten. Var tog texten vägen? Det är ingen text, Joel! Thank you.